Hej på er, välkomna till Overwatch. Idag spelar jag med UFO och Kimmy. Ja, vilka de här då? Snabbare! Va? Ja, det är väl jättedumt för jag typ bara fort spelade innan. Jag var inte riktigt med på noterna där. Jag blev headshot! Och sen ska jag bara säga att allting ska gå fortare än vad det behövs. Ja, exakt. Vi spelar 4-4 team deathmatch i alla fall. Ja, jag är så dålig med halsen. Men Genko kommer här på sidan. Åh oh, nej, då måste vi är ju, det är väldigt dumt att stänga in sig så här i ett rum, kanske. Men det är de som har stängt in oss. Oh. Var är han, Genko? Oh yeah! Bort med det. Det är en rysk Genko. Oj då. Fy fan, jag kan inte köra apa heller, jag måste... Han springer upp för pelaren, han är helt crazy. Nej, åh, oh, det var en sniper. Det här går inte, alltså. Jag kör Mercy igen, vi tar... Ja, du, det är typ alltid så. Då får alltid vara Mercy. Här kommer Mega Fury! Gick inte. Jag kommer! Mm. Nej, minus poäng för er! Snor! Oj. Bah. Inte för att skryta, men jag har noll eliminations. Åh, oh, ah, ja, jag är nog faktiskt också där. Det kommer bakifrån där. Alltså, det går inte bra. Vad är våran mojo och allt där? Vad säger man? Ja, du. Nej, ja, vad krider! Är det någon nissa här också? Tack så nälla, David. Ja, det är sniper där. Oj. Någonstans. Men äcklig! Ja. Ja, jag är nervös här. Alltså, Genji dör ju inte. Och deras sniper är ju knäpp, alltså. Oh, nej, men du, wow, alltså... wow! Och jag dödar Genku. Oh, nu är det lika, bra. Det trodde inte jag, hörni. Ja, hon tog Genku. Det är inte min förtjänst, jag lovar. Oh. Tack snälla. Åh, oh, en kill. Nu är jag nöjd. Deflekt. Är du nöjd nu, Enke? Japp! Och jag har dödat minst 10 i det här laget. Akta snipern! Ja, det är bra. Det var ju massa saker här omkring. Här, snipper där, rakt fram! Nej! Här. Vilken jo. Tratt. Ja, jag hinner inte gå upp och resa tyvärr. Nej, det är lugnt. That's a good spot! Ja, nej. Bakifrån, kommer den nu! Du ströjade till och med. Ja, men fy fan, är det äckliga! Mm! Titta vem som äger här då! Ja. Nej! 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 Oh, nej! Nej! Han tänkte bara ulta, lova. Jag såg det på han. Jag hoppade tack, rätt in i nu. Tack, tack. Ja. Minuspoäng för dem! Nu har jag ult här. Nu ska jag fan flyga ut och... Han står ju och siktar den, jag fula... Så? Nej, nu kör vi. Död. Men vi leder ju faktiskt. Hur kan vi ens göra det? Jag vet inte, det var så jäkla konstigt i början. Aj. Men vad hände där då? Nu har de också en Junkrat. Ja, det är klart de har. De märkte att det är bra för oss. Ja, oh, jag battle Mercy sönder i hand. McCree, det var så jävla skönt. Battle Mercy är bästa Mercy. Ja. Oh. Nej. Nej, blev det... Oj, oj, oj. Tack ska du ha. Tänkte att det blev ett play after game där. Nu dör jag här snart. Ja. Nej, dör jag inte. Jag kommer inte upp här. Han försöker spränga mig den jäveln. Var är ni allihopa? Allihopa. Ah, du bytte till cowboy. Gå fram till kanten, Kim, jag måste ha det, jag måste komma till dig. Jag håller bakom dig. Nej, håller bakom dig. Nej, okej, jag hade med den. Där kommer jag, hej! Du, det blev lite mycket där. Ja, jag kommer tillbaka. Var det du som dog? Nej, du följde efter mig, just det. Här då, ser du! Den detaljen. Är ni här uppe på taket, eller vad gör ni? Jajamän! Alltså, deras sniper knäppar sig sådär och gör trickshots. Är hon äcklig, eller? Ja, nu ser de oss. Sniper! Nu ser de att vi alla är här. Ja, det är lugnt. Ja, ah, sniper, jäkul. Nej, jag behöver inte alls ringa på skoj. Ja, men du sa det och så tog jag det istället. Ja, det är inte meningen, förlåt. Det är spännande, där. Nu är Weirdo låg i alla fall. Mm. Men de flyr som den fegisen den är. Ja, men det är väl bra. Åh, oh, jävlar, det kommer en jävla tobbeturret där. Nu, jag fixar. Då vill jag ha lite healing som tack. Ja, spräng den där junkraten också. Du, jag, det är vad jag lever för. Nej, jag kommer inte. Men då jag fick han. Och det gjorde jag för dig liksom. Vad heter det? Ja, jag händades din död så. Vi måste ut härifrån, ja. De kommer komma in här. Ja, det borde vi faktiskt göra. Nej, alltså det går. Jaha, där flög jag rätt in i allting. Får jag play after game här igen eller? Woohoo, hejdå. Jag trodde det var säkert. Nej, men alltså dum. Ja, men alltså hon kör såna här trickshot hela tiden. Oh. Vad är det för kloss jag har hamnat mot? Nej. 25-25, nu får jag inte dö längre. Nu jäklar måste vi...
gick jag fel väg rakt in i en jävla Junkrat här, trevligt. Häs lost the lead, you say? Ja, det var jag som gjorde det. Nej, men alltså, nej! Jag får inte dö på deras Junkrat. Nu, tack så mycket. Jag var ju där, det var någon som sköt sönder min fina. Ja, jag såg, jag kommer ingenstans här. Jag är jättelångt ifrån er och det är turret som skiter överallt. Jag kommer inte någonstans. Ni är inne i huset. Kommer ett däck, alltså. Åh, gud vad rädd jag blev! Det är lugnt! Åh, tack! Nej, nej, nej! Herre Jesus, vad händer grejer nu? Jäkla scatter, alltså. Oj, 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 oj. Är det någon som dömer nere? Nej! Nu har jag snart ult här igen. Kom igen nu. Åh, nej, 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 akta! Aj, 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 jag dör. Ja, för hon hoppar ju hela hoppetossa. Kom igen, jag grattar ingen liv. Åh, han dog, nice. Nej, nej, förlorar vi. Tog jag sista, eller? Vi vann! Oh! Jag mördade Tobbe Turret och han dog! Där. Jag mördade jag blir, han dog. Det blir Genku, gissar jag på. Det var ju sjukt, du. Nej, du! Vad gör... Ja, det var den, just det. Jag var ju en av dem, så att säga. Jaså! Alla förutom mig! Det var bra! Knaspelle, säger jag bara. Alla bara ragequittar för att vi var så jävla bra. Han missade sin play after game i andra ord. Ja, det gjorde han faktiskt. Nej, men det går inte bra på den här banan. Jag har aldrig vunnit här. Aldrig? Nej. Oj, då är det dags för en. Det har jag det, jag vet inte. Pinsamt om det finns videos på när jag vinner. Men fy fan, nu... Nej, jag klarar inte av, jag klarar inte av snipers. Jag måste ta Winston. Nej, åh, jag dog direkt alltså. Men snusk, gank, sluta, sluta. Mötte vi samma personer igen? Nej. Nej, vad bra. De var lite jobbiga. Nej. Nej, vänta. Vi har det kobra i andra laget. Va? Nej. Va, ja, det finns en kobra i andra laget också. Jag tänkte att det var konstigt. Vänta. Så där skulle inte vara, tänkte jag nu. Nej, kobra versus kobra. Kobra spelar weird nu. Kobra döda kobra nyss. Wow, nice. Tack så mycket till den som har tagit Winston. Är det du då? Det är jag. Det är du. Det är kobra. Att, det älskar jag. Ja, men jag hatar de jävla snipers, det är bara att hoppa över och skjuta el i arslet på dem. Apan är faktiskt underbar. Alltså, ja. Det är min favorit. Han dör. När jag är i närheten, Karven, då dör han, jag lovar. Ja, det är bra. Okej. Okay. Ja. Jag är rädd, alltså. Det gör jag också. Den där snipern vet man ju inte var hon är. Nej. Man vet ingenting. Deras, eller våran sniper, hon verkar vara lite... oförsiktig. Mm. Kanske alltså. Wow. Aj. Behöver du liv eller? Lite kanske ibland. Man vet aldrig hur det går. Som du lovar. Stryk ska han ha. Haha, dina pilar egen match mot min sköld. Tack ska du ha, Karven. Vad skulle jag utan dig? Då. Det ser ut som där, ja. Nej, men. Han hoppar ner. Med kobra, så shit. Åh, nej. Åh, sorry. Nej! Jag är fan arg här, alltså. Ja, det är bra det. Kanske jag snar. Nej, jag... Åh, du har inget liv ju. Åh, jävlar, nu kör vi! Åh, rörörörör! Jag är arg, ska slå bort alla! Slå ihjäl dem. Hjälp, jag dör! Karven, det är så synd om mig! Jag kan inte skjuta dig. Åh, du, jag fixar det. Nej, alltså deras widow är så jobbig. 11-19 hörni, det här är inte trevligt. Nej, det är det verkligen inte. Det håller inte. Ja, ni hör ju vad hon säger. Åh nej, se upp. Jag puttade den igen. Så sprängde du skiten i honom. Oj, alltså, är han dum mot dig? Ja. Du, jag kommer ner här han till dig. Han har inget liv alltså. Där, bra, så... tack. Bravo, sa du det? Nej, jag sa bra, tack. Ja, men jag tyckte som Anna sa bravo. Ja, jag vet inte fan. Ja, men varför fick jag inte hila dig för? Dödig. Jag är så... pälsig. Ja. Undrar om han är jättemjuk, Winston. Mjuk och varm, tror jag. Vad det handlar om. Okej, jag tänkte sätta mig och ulta, för jag är så jävla ultnödig, alltså. Do it. Okej, nu är jag så jäkla ultnödig. Nej, men Genku! Nej. Jag står inte ut!
Alltså de är så jobbiga. Haja min ult. Kan ni sluta? Var är hon någonstans? Åh, haj nu. Nej. Two kills behöver de, en kill, okej. Det där gick inte alls bra. Alltså. Men vi kämpade väl. Sju död fick jag. Sju stycken, hur många fick jag göra? Alltså, jag, alltså att jag dog. Ja, jag fick också sju. Jaha. Det var inte bra. Jag dog tre gånger. Nej, men det är ju Haxors det där alltså. Ja, det säger jag med då. Nej, det var illa. Så den lugnt kan man inte ta med Hanzo. Nej, det är ju bara panik. Panikskott hela tiden. Sniper. Ska jag försöka stå längst fram också? Ja, helst död du. Ja, vill du inte ha någon som kommer bakifrån här nu? Genu Widow, alltså alla de här gamesen är alltid... Jag råkar trilla ner. Åh nej, kanske bara de man kan vända med. Jag var första dogade. Jag var första mörda. I vårt lag. Ja, det är bra. Men ja, vad fan är det här för setup? Ja. Det här var märkligt. Här döda han! Han så! Och jävla sniper i arslet, fy fan. Det känns som att det är liksom en grej som kommer om igen. Det är liksom sniper, han så... Vi har det skitbra där inne i huset. Men jag är lite död här. Du är död, ja. Ja, jag dör lite här. Ja, men det är lugnt, jag healar dig. Och tack snälla. Jag ser ju att jag får healing ibland alltså, men det... Jag får ta lika mycket skada igen sen. Nu... Nej, men vad då du? Yeah! Det här går inte. Jo, nej, nej, jag trillade utanför banan och jag såg ett fågelbo. Men va? Fan, jag fick börja mitt i hela smeten. Alltså, jag trillade utanför banan. Lätt hänt alltså. Ja, och sen såg jag ett fågelbo på det. Nej men, alltså nu är jag ensam här borta. Ja, det är inte bra. Det gillar vi inte. Jag kan ulta! Aj. Så håll er i grupp nu bara så ultar vi ihop. Så ska vi mörda allihopa. Det gör ont. Ja, lätt smörda. Kan jag få lite healing efter karven där, ja? Ja. Eller healing. Tack. Ja. Måste heala grisen där för han vill inte gå i lag. Det var team deathmatch. Ja, men det går jag själv. Ja, ja det är klart. The team, det suddar oss alltid ut. Ja. Ah, där kommer de. Yep. Jag måste köra. Ja, nice. Tack. Go. Oh, jävlar. Kill the Kimmy Power, jag vet du. Ja då. Det är väl, du vet när man tänker på Kimmy Power, det är vad man får liksom. Jag ska hämnas din död, min kära. Och gör det. Så gott jag kan. Nu har inte jag något liv. Åh, jag kommer dö. Nej. Men! Åh nej, jag kan ressa inte. Inte döda mina kompisar. Alltså, jag är fortfarande skeptisk mot Reinhardt. Ja, bita. Ja, det är inte jättelätt. Ja. Det är inte så superlätt att gå tillsammans, säger inte. Nej, det är... Men man splittas. Woho! Precis som jag sa på skölden så sköt de mig. Otur. Ja, verkligen. Precis innan. Men Roadhog, vad gör du? Tack. Jag är så jävla ond. Ja. Det ska man vara med, Ankret. Ja. Bakom dig, David. Okej. Okay. Jaha, du var bakom mig. Okej, okay, det här är inte bra. Nu så... Nu dör vi allihopa här. Japp, det var därför jag stack. Hejdå. Men, vad gör du? Jag tog er för laget. Jag vet inte, vad ni hittar på här? Huvudet. Och tack, David. Oh. Kan de... Det är så här, man klarar sig typ inte utan healer. Jag fick ju inte. Det är lite ljug. Nu vill jag byta gubbe här alltså. Han, Tarsan fick play of the game precis. Ja, det tycker jag. Du ska göra. Tarsan? Hette han inte det? Jo. Ja, han heter fan Tarsan. Vad är det för påhittigt namn? Vad är det för, jag har aldrig hört för mig. Nej, eller hur? Hittpånamn skulle jag kalla det. Oh. Oj, oj, oj. Nu så där folk. Ja, jag springer med dig farfar. Ja, det är bra. Jag blir ju gråtig. Jag vill bli play of the game. Jäklar. Alltså. Nu är Diva jobbig här. Alltså, har vi en sån med? Okej. Okay. Ja, nej, Jesus! Wow, hejdå! Men pruttkorv! Du och jag var alldeles för nära. Alltså, Tarsan bara får play of the game från alla håll och kanter. Man kan inte få play of the game flera gånger, eller? Jo då. Kanske man kan. Nej. Nej. Det vore coolt dock.
Jag ställer mig bakom trädet, han träffar mig aldrig här. Nej, nej jag står in i ett hus här då. Nej. Åh jävlar! Han tog 3 pers på en gång. Vad är det här för hacks? Inte snällt, jag också. Ja det var faktiskt, det var Autobot. Höll jag på att säga aimbot. Ja. Jag har hitscan jag med. Det var den heter. Det var faktiskt auto-aim, så var det. Mm. Men Roadhog slutade ulta, nej! Han, ja han dör precis innan. Ja, precis. Ju. Nej, nu går vi tillsammans, du och jag. Nu har de ju tagit precis. Du vinner han! Nej, men du har låslutat död där inne! Ja, men hur? Du är minst, jag kan begära, när ska han. Men Farah! Wow, hon är så snuskig! Åh oh, nej. Woo! Woo! Nej gud. Okej, okay, nu bara nej. Åh, vad? Jo, var vi? Oh yeah, baby. Judas. Alltså fick man en loot box också. Här. Ja, det är bra. Jag är stolt över oss. Ja, jag med. Peace out. Mhm. Lunatiga. Vad listorna måste vara nu. Nej men nu får vi blocka lite folk i chatten så. Nej, jag har aldrig chatten igång som tur är, så det är skönt. Jag hatar chatten, jag hatar Overwatch-communityt. Då får inte du se alla fina meddelanden man får. Nej, det är så jävla skönt. Jag stänger av det i komp också, det är det bästa. Ja, jo det är, kanske. Måste vara tråkigt liv alltså. Men det här får vara slut för idag faktiskt. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Vill ni se mer Overwatch med mina fina gäster får ni jättegärna tumme upp och kommentera. Och ni får givetvis besöka deras kanaler som är länkade i beskrivningen. Jo! Ha det bra nu, hej då! Goodbyes.